Välkommen till socialtjänstens försörjningsstöd. Du pratar med Josef. Jag Abdullahi. Jag vill prata. Och vem är Abdullahi? Hur ska jag hjälpa dig? Jag Abdullahi, du vet jag Abdullahi. Du klippte pengar igår. Vadå klippte pengar? Jag fattar inte vad du säger. Min pengar kom inte igår, du klippte. Mycket. Vadå klippte pengar? Menar du att du har fått mindre pengar den här månaden eller? Ja, jag fick mycket pengar, mycket lite pengar. Jag vill ha mina pengar, klippa inte. Men Abdullahi, vad har du för personnummer? Nej, jag säger inte min personnummer. Mycket farligt. Jag inte säger min personnummer. Vadå farligt? Det är du som ringer Abdullahi. Du måste få ditt personnummer för att hjälpa dig. Nej, jag säger inte mycket farligt personnummer. Nej, jag vill inte du klippa pengar. Jag säger inte mycket. Nej, jag måste avsluta det här samtalet. Det går inte så. Du får ringa tillbaka. Hej då. Du stänger på mig telefonen. Wallah rasist.